inte mig, säger pulvret. Varför skyndar sig att skyndar sig att ta mjöl och mjölk med ägg utan skal? Inte Peter nu, säger morfar. Inte Peter, säger så pulvret och knäpper på ägg på en knapp. Vispen och viskålen snurrar runt och mjölet flyger. Morfar skriker nej, nej, nej! Nej, nu får du stå på golvet, säger morfar. Jag måste stäcka pannkakorna. Jag får till så pulvret. Nej, säger morfar. Lite mjölk då. Lite mjölk då, sa pulvret. Pulvret flyttar stolen. Här törstar har fått. Här får du mjölk, säger morfar. Och håller uppe i muggen. Sen håller morfar pannkakorna i stödpannan.